Bra Johan, starkt jobbat. Ja, vad är det? Hej allihop, jag heter Magnus. Hej Magnus. Till och med idag så har jag varit sportfri i 35 dagar. Bra. Hej, jag heter Konrad. Hej Konrad. Jag har varit sportbefriad i 102 dagar, 8 timmar och 52 minuter. Hej, jag heter André. Jag vill bara berätta för er att SVT kommer att sända vintersport i världsklass. Över 10 timmar, varenda helg. 10 timmar? Det här är fullständigt ansvarslöst. Ja, men vi skäms inte för att vi är sportnördar. Vinterstudion hela helgen i SVT. Blir det både längd och alpint? Ja, och skidskytte. Både världskuppen och VM.